Börje Andersson, sportchef i Villastans IF nu. Du har ju ett gediget fotbollskunnande och intresse för det. Du höll på i många år, men hur började det egentligen? Ja, det började i Åtorp, där jag är född. Där spelade jag väl pojklagsfotboll ett år så, innan jag varit i Egefors. Sen då, gick du vidare då, eller hur såg det ut? Jag spelade då, 68 var min första säsong i Egefors som pojklagsspelare. Jag spelade juniorfotboll och sen var jag kvar i Egefors till 79. Innan jag var tränare i Hova IF i Västergötland 1980. Var det under Svennis-epoken här då eller? Ja, jag hade Svennis som tränare där. Han var hjälptränare till Tord 76 och sen tog han över 77. Då vet du lite vad han går för du också då? Ja, det vet jag. Har du tagit några intryck av honom? Ja, mycket. Men tror jag mest av Tord Grip. Jaha. På vilket vis då? Ja, jag tycker Tord är en stor ledare. Han är inte bara tränare, han är en skicklig instruktör. Han är en verkligen fin ledare. Ja. Är det sådana speciella egenskaper du söker när du ska vara tränare då, så att du har dem som förebilder och så då, eller? Ja, det tycker jag nog att som Tord att han är en stor förebild för mig. Jag har försökt ta efter mycket av honom. Mm. Nu när du är sportchef här i Villastån, kommer du att vara med och köra någonting kring A-laget eller? Nej, det är väl inte tänkt. Jag har ju pratat med Petter när han, om han då behöver hjälp någon gång, att jag kan rycka in. Vad blir ditt huvudsyfte här då i föreningen då? Ja, det är väl att se till hjälpa övriga tränare i klubben. Och sen är det inte bara fotboll då. Jag ska vara med i marknadsgruppen, eller är med i marknadsgruppen. Och försöka dra in lite pengar till klubben också. Det är svårt i en sån här liten stad som Kristinehamn att fylla alla luckor efter pengar. Jag vet, jag är så pass ny nu då. Jag jobbar knappt 2 månader, men jag tycker det är ett lite drag kring klubben Kristinehamn. Men Thomas Hulon här har gjort ett fantastiskt jobb och tagit upp klubben nu i division 4. Så att det är som sagt, det är positivt kring klubben och det är lite drag kring klubben. Man gör mycket i Villastan, man ordnar kupper och så vidare. Och det är inte bara ett A-lag, det är väldigt fin ungdomsverksamhet. Väldigt många bra ungdomsledare som verkligen jobbar för Villastaden. Och det tycker jag är väldigt positivt. Och det tror jag också de sponsorer som finns med uppskattar, att det är ett gediget ungdomsarbete i klubben. Ja, du har ju en hel del att jämföra med, för du har väl varit tränare på rätt så många platser, va? Inte så? Ja. Några platser har jag varit på, mest i Degerfors. Ja, men du hade en utflykt i Norge en sväng också? Ja, det är en klubb som påminner väldigt mycket om Degerfors. Jaha. Som har traditioner, väldigt mycket fotbollstraditioner i den klubben. Var också mycket för ungdomsfotboll. Är du inne och Peter är det där så att de får rätt grundträning från början när de är små? Ja, men det är, jag och Peter inte det, men utan det finns ju ungdomsledare som kan det här med ungdomsfotboll. Mycket bättre än vad jag kan. Så att, men jag står till förfogande och försöker att hjälpa till. Mm. Det här att jag kliver upp en division, kan du berätta lite om vad som händer här med Villastånd den här säsongen? Blir ni stryklag eller? Nej, jag tror inte det. Jag tycker det jag sett på träningarna och träningsflitet som är, det finns ju många talanger i klubben, så jag tror inte Villastan blir några strykpojkar i division 4. Sen har vi väl fått till några nyförvärv också som ska stabilisera det hela. Så att, ja, jag tror det kommer att bli en fin säsong för Villastan. Du nämnde Thomas Hulon förut, han var spelande tränare förut. Kommer han upp innan gång ibland? Thomas finns med som en resurs och är med och tränar, så att jag skulle inte bli förvånad om man dyker upp i några A-lagsmatcher.
Nej, men ni har väl fått ett jättenyförvärv också när det gäller publikt sett, va? Är det inte så? Ja, jag tänker på Andreas Andersson. Alltså, jag hoppas att han får vara frisk så kommer han naturligtvis att dra folk till Sannaheden. Det tror jag definitivt. Det är ett riktigt fotbollsnamn. Ja, för han är väl en av de snabbaste genom tiderna med att driva en bollan, va? Ja, han, det har du rätt i. Och sen just det här med att växla tempo med boll. Det är en väldigt god egenskap han har. Det är väl få föreningar i Division 4 som har möjligheten att få en före detta Milan-spelare med i truppen. Det är inte så dåligt, va? Nej, det är inte så dåligt. Det ska vi vara väldigt tacksamma för här i Vilastan. Hur har ni lyckats med det? Ja, det är nog kompiskontakter med Hulon och Andreas. De fiskar ihop på sommaren och sen har det väl kommit på det att de kanske skulle avsluta ihop fotbollskarriären. Kan det bli flera år där som han är med här då, tror du? Det kan man hoppas på. Ja. Vad har ni för mål? Är ni på gång och försöker sikta högre upp i seriesystemet än fyran, eller? Ja, det tycker jag man ska ha i klubben, va? Även om man inte kan vinna serien i år. Men vi ska vara med och slåss, definitivt. Så kan man väl ha målsättning att kliva upp i seriesystemet. Men nu när vi är nykomlingar och vi får skynda lite långsamt här. Men det är spännande, som sagt. Är det en speciell utmaning i det här, tycker du, när du kommer in som ny chef och tar över och så här för att utveckla det? Det är väldigt spännande. Jag känner att när man vaknar på morgonen och åker till jobbet, det är riktigt spännande och roligt. Det här att ni fick den här möjligheten med Liverpool och få hit en fotbollsskola och sånt, hur påverkar din sits här? Ja, det är också väldigt bra för Kristinehamn, om inte annat. Liksom, vi får en fotbollsskola då som det kommer instruktörer från Liverpool som ska sköta detta, och vi får ta emot en 240 ungdomar just de här dagarna, 5, 6, 7 juli. Det är ju en väldigt bra reklam för Vilastan och för Kristinehamn. Det här att du har kontakter med Tord och Svenny, så det, kan du på något sätt få dem att hjälpa till på något sätt med att locka folk hit då? Kanske någon mer avdankad spelare? Ja, det vet man aldrig. Svennis har ringt förut om spelare så, och Tord också, va? Så att det kanske man kan få nytta av, men än har det inte hänt här i Vilastan, men varför inte? Har ni satt upp några siffror på hur mycket publik ni vill ha? Snitt per match? Nej, det har vi väl inte. Det kanske är styrelsens. Jag har kikat på det, men vad det är. Vad mycket folk där kan komma till Sannaheden, men jag tycker på det sättet som Vilastan försöker spela fotboll så ska det locka lite folk här, va? Så att jag vet ju förra säsongen, då var det derby visserligen, som Thomas har berättat för mig, det var över 500 på derbyt IFK Kristinehamn Vilastan, så det finns ju ett fotbollsintresse, det vet jag att det finns i Kristinehamn, och de åker ju mycket och tittar på fotboll i Degerfors, så att, men tänk om en sån siffra skulle vara varje gång 500, så skulle det vara väldigt bra. Ja, men med lite fler kända namn, det kanske räcker man redan för att fylla den, ja, kvoten. Det vet ni ju inte då. Men nej, det kan man hoppas på. Ja. Hur mycket måste ni omsätta? Har du någon ordning om sånt där för att det ska gå runt en säsong? Nej, det kan jag inte. Det är Anders Hall som är kassör som vet det. Ja. Men för jag kan tänka mig att det är rätt så mycket pengar, även om det är inom citationstecken ganska låg serie då? Ja, det är ju alltid frågan om pengar, och det är därför vi försöker att få med sponsorer som kan ställa upp så mycket som möjligt då för Vilastaden, för att vi ska kunna bedriva den verksamheten som görs i Vilastaden, och framförallt ungdomsfotbollen då. Ja, när du är inne på det, så är väl Vilastaden en av Värmlands största föreningar när det gäller det, va? Ja, det kanske är så. Ja, vad har du för förhoppningen själv om det här året då? Att du ska kunna åstadkomma? Ja, jag ska försöka bidra med det jag kan, men sen som vi var inne på först då, jag tror inte vill att de blir några strykpojker, utan vi ska nog kunna överraska många lag i fyran där då. Vi får
sikte på övre halvan där i alla fall. Det är rimligt, tycker du? Det tycker jag är rimligt.